Hej och välkomna till en ny vlogg. Just nu befinner sig vi i Årefjällen. Och vi ska springa Björnentriangeln på ungefär 17 kilometer. Så det ska bli riktigt, riktigt härligt. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med där en liten sväng. Men nu kör vi. Det är lite tungt idag. Jag känner av lungan lite granna, men vi passar på och myslöper och bara nu kör vi. Hundarna käkar upp en blåbär. Åh, så gott. Oh my god. Felix tyckte det var oschysst att du skulle slå honom blåbär. Åh, underbart. Vad sa du då? Det gick inte. Vänta, det gick inte. Det kan ju faktiskt svara som en liten rolig grej. Det är svårt att filma ibland med Elin som vill ligga på dig. Ja, men alltså det är ju så magiskt. Jag hoppas ni kan höra när jag pratar här uppe på fjället. Men vi fick tipset om att ta en motsatt riktning mot vad de beskriver. För att det skulle vara mycket vackrare. Så tack Jeanette, det var guld. Ja, hon heter också Jeanette som tipsade, hon bor här. All right, nu ska vi fortsätta springa. Kom igen Alex, nu springer vi. Kom igen. Woohoo! Går det bra nu? Upp, Lili glider. Och jag med. Jäklar. Åh, herregud. Trailskor is the shit. Ja. Jörgen har gjort en repris från förra gången vi var i Åre. Och vi pratade om att man behöver trailskor, speciellt när han tappade den i geggamojan. Gissa vad han har gjort idag redan. Macke har redan ramlat 2 gånger. Han vägrar att köpa trailskor. Det är 3:e gången gilt. Så. Aj, hjärta. Jag kan tro jag har kolla, varsågod hjärtat. Hey, Helix, eat you better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Nu står vi här vid Bygdtjärn och tar en liten minipaus. Vi har sprungit i 2 timmar och 20 minuter. Njuter av en bulle från Åre bageri. Visst är den god?
Det här var bara njutbart. Lite energi innan vi ska springa sista biten. Så åtminstone 3 timmar lär ju ta den här rundan i alla fall. Vi ska njuta vidare. Normalt äter jag bara glutenfritt, men det här är lyx. Nu har vi alltså följt härifrån, så har vi sprungit hela vägen upp här, upp och sen så tvärt hela vägen ner, och nu är vi här tror jag, ja precis där. Så nu har vi bara den här lilla vägen kvar innan vi är framme, drygt 3 kilometer. Bra jobbat utav oss. Otroligt nöjda hundar. Skitiga hundar. Ja, och väldigt skitiga. Och det är vi med. Vi blev exakt 17 kilometer. Ruggigt nöjd. Bra start på del av dagen helt enkelt. Så där, du har varit hemma och duschat och framförallt duschat av hundarna. De var ruggigt geggiga. Så fantastiskt nöjd med det här magiska löppasset. Ja, det var så fantastiskt. Så nu är jag ute med Oreo på en liten härlig kissrunda. Jag ska faktiskt plocka skräp medan vi är ute och går. För idag är det Håll Sverige rent-dagen och World Cleaning Day. Så jag har Håll Sverige rent-påse och handskar och... Nu ska vi plocka runt där vi bor. Jag måste säga att det är rätt skrämmande. På 10 minuter har jag plockat, inte ens det, har jag plockat en hel full påse med bara massa skit. Alltså på riktigt, det är helt galet. Så jag har en påse till och vi har bara gått en pytteliten bit på våran promenad. Och redan i morse så plockade jag en massa glas nere på stranden, så... Nej, inte bra. Men vi plockar vidare. Hej Oreo. Tack för hjälpen. Tass. Åh, hur duktig. Bästa hjälpen. Nu är det dags för gymmet. Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But 1,000 years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and underbart, massor av energi idag. Har jag kört ett benpass också här på Holiday Club. Kul att testa när man är här också. Men nu är det hem och dricka lite te. Åh, vilka magiska dagar jag har haft här i Åre. Lite kort, men det spelar ingen roll. Så skönt att få lite miljöombyte. Jag lovade i förra vloggen att jag skulle prata om höstens mål. Och när jag sätter mål så finns det ett sätt man kan tänka på som heter SMART. Det är specifikt, det är mätbart, det är attraktivt, det är realistiskt och tidsbestämt. Smarta mål kan man kalla det. Använder man sig av det, vare sig det är korta eller längre mål, så är det så mycket lättare att kunna hålla målen. Så mitt stora mål, det är ju att få in rutiner. För mig är rutiner verkligen A och O för att det ska funka för mig. Jag tror egentligen att det gäller oss alla. Men där blir det många små delmål. Att jag börjar lugnt och försiktigt så att jag verkligen känner att det funkar. Och att jag inte tar i för mycket. För då blir det ju inte hållbart heller. Och med rutiner då menar jag liksom allt egentligen. Skola, träning, jobb, kosten, familjen, hundarna och framförallt återhämtningen. Så det här kommer jag dela med mig av längs med vägen. Och mitt andra mål som
jag vill få in, det är att jag vill ha in mer vardagsäventyr och upplevelser. Så mer sånt. Och det behöver inte vara så stora grejer, utan små saker som ger liksom guldkant i tillvaron, och framförallt att man får en riktig boost i sitt välmående. Det tredje är att att jag vill jobba lite mer på min YouTube-kanal. Skapa mer vloggar, mer träningsprogram. Ja, jag tycker att det är så fantligt roligt. Jag tycker att det är jätteroligt. Och sen är det ju faktiskt kul. Jag är snart 50 år och jag kan göra vad tusan jag vill. Yeah! Och framförallt så tycker jag älskar att få inspirera er. Det tycker jag är roligt. Så det är mitt mål. Och har ni lite önskemål, tankar och funderingar, så är det bara att ni hojtar till. Det jag tycker är så härligt med mina vloggar är ju att det blir så varierande. Att det kan vara glitter och konståkning ena sekunden, lite vardag andra, och sen så kan det ju vara att jag är ute i skogen helt enkelt. Så väldigt, väldigt blandat. Och det tycker jag är kul i alla fall, att få dela med mig. Jag hoppas ni också gillar det. Nu ska jag äta lite mysfrukost i bilen och åka hemåt mot Åkersberga. Så vi ses i nästa vlogg. Nu vill Bovisen här att jag ska flytta på. Men hörni, tack för att ni har hängt med mig här en dag i Åre. Så vi ses. Tjing tjong!